Men jag tänkte på hur du tänkte när du skrev den där svårighetsgraden. Var det att man bedömde själv vilken position man Ja. vill klara ungefär? Ja, då tolkar du det. Ju längre fram, desto mer stabil bör man vara. Sen betyder det inte att det är lätt att flyga längst bak, för det är det ju inte. Men man ju har en viss självinsikt. Jag kanske var värdmorsk där. Nu sitter ja. Man bör kunna tänka bort ett par flygplan emellan, om man säger så. Ja. Om man flyger längre bak, så att man fortfarande inte överreagerar ju. Ja, man har ju 10-15 meter på sig, så Ja. det är gott om plats. Ja. Här kommer Excite också. Hallå, ja. Hallå. Då siktar vi på 18 Viggen. Ja. Har vi någon som tar kort också? Du? Nej, inte gärna om jag ligger i formering med. Nej, men det är bara från cockpit eller något. Det behöver inte vara utanför. Det förväntar jag mig inte om dem. Nu packar i så fall. Vad sa du? Jag la dig längst bak på skärten. Ja. Så om du vill så kan du liksom ta ut dem. Utanför bilder och grejer och filma. Ja, det var det som var tanken. Sen har vi väl Gallo inifrån, va? Ja, vi har Gallo och MacDub. Ja, precis. Så vi har ju från två kanaler, va? Eller vart hamnar de sen? Ja, Vince ligger nästan längst fram. Mm. Filmar Vince också? MacDub ligger precis efter den där sexen fram. Mm. Och Gallo den, ligger... den delen vi förväntar oss var hyfsat snygg. Ja, men, ja. Det blir inte fint att filma med VR. Nej, tyvärr. Mm. Jag hoppas ju jag att det inte blir av och så där dumt, utan jag är alldeles ny i det här formations... Tjosan, så jag hoppas att ni tar det lugnt. Jaha, det har inte gått fram. Tunnelroll börjar vi med. Det är det, ja. Ja, det blir ju... Jag misstänkte det. Det är en storviken och storlopen, fan. Vi ska upp i stratosfären. Gemensam landning också, va? Ja, ja. Det är väl en viken som landar. Kortbana. Jag måste ha drabbats av... personlighetsklyvning från MN fått två stycken positioner i gruppen. Ja, det är om vi är 17 eller 18 stycken. Ja, men jag står, det är två stycken 14 nämligen. Ja, det vet jag inte. Det här är briefingen, menar du? Briefing, ja. Jaha, ja, det kan ha hänt igen. Ja. Det har hänt. Det har hänt. Jag ändrar om lite hit och dit. Så nu behöver du bara vara på ett ställe. Jo, jag släcker min stream sen, Per. Jag tänkte bara ligga att den ligger uppe så länge. Som lite värmare, tänkte jag. Tills... Lasse Spektor. Spektor inte anmäld och inte Viktor Grön heller. Har Spektor, Kola. Hör du med nu? Ja. Ja, jag kan flyga en stund, så bara skriv upp mig med och sätt mig med något gäng så blir det bra. Men har du kolakartan? Jag har kolakartan, ja. Det är inte bara att slänga in på ett ställe, för det är stor formationsflygning. Så det är lite mer avancerat än så. Okej, hur avancerat och vad slags formationsflygning är det? Om du tittar på briefing så ser du formationen. Du ska flyga en Storviggen. Okej. Krävs det som övning innan man deltar eller? Nej, men du ska gärna stanna hela vägen. Vad sa du igen? Du ska stanna hela vägen, alltså gärna.
Så det inte blir ja, ett... det gör jag. Hur länge ska ni flyga? En timme ungefär. Ja, men det går bra. Då blir jag med. Så bara sätta upp det. Jag får väl ta Scanfox och Uno som är referens om jag har några flygaregenskaper. Så ska det inte gå bra. Stellan kan nog gå god för mig också. Att jag kan... jag tror att jag kan flyga i alla fall. Ja. Får vi ihop det där, Per? Det kanske blir den stora ändå, eller? Ja, det kan bli det. Jag har tänkt mer nu på vilka som har poppat in. Ja, men nu är ju alla anmälda in i alla fall. Om jag har sett rätt. Sloff. Ja, han är där. Ja. Jag är här. Hur många extra har vi nu? Hur många inte anmälda? Det är Spektor och... Jag ska inte flyga ikväll. Viktor ska inte flyga ikväll. Nej. Han. Är det ditt bara... Assar. Spektor då, så länge. Assar ska inte flyga heller, va? Nej, det stämmer. Mm. Då är det Lasse bara, Spektor då. Då tänker jag som så att Spektor tar... Vad fan? Gå in honom i kartan någonstans. Där. Jag tänkte att han tar din position på skärten. Ja. Och sen kan du flyga lite fritt och filma från olika vinklar istället. Mm. Det går bra. Jajamän. Då har jag fotokära. Ja. Det kan inte vara så. Ja. Har du pratat med någon om serverstart? Nej. Har du möjlighet att... där missfilen ligger den ska i F22-mappen? Det vet Sive. Ja, den ligger där. Ja, då letar jag från dem. Så är vi nog hemma. Kanske. Kan jag släcka min stream då? Eller vill du ha den uppe? Ja, det går bra. Alla som är här har uppdaterat. Vi ses nu då. Ja, det är det ses uppdatering nu. Från igår. Ja. Och den är ju stor så... Har ni inte uppdaterat så ja. Sparka igång hamsten. Det var den vänstra kolumnen vi ska gå på, va? Det var ju på streamen var det två stycken då, va? Ja, det är den vänstra, den som är grönmarkerad. Ja, det är bra. Så jag vet vilket flygplan jag ska ha. Så notera vad ni har för namn och position. Sen har ni flygplanen här när ni kommer in på servern. Men positionen är viktig sen i briefing så ni vet var ni ska ta vägen och med vem då och varför då. För planen är då att vi ska köra Storviggen. Och som vanligt så är det streaming. Vi har i alla fall en stream igång. Ska vi ta färdplanen först. Då startar vi från Jokkmokk, bana Helge. Samlar på brytpunkt 1, Vollerim. Och jag kommer lägga mig i en vänstersväng, klicksväng. Och jag tror inte vi får in alla flygplan på banan samtidigt. Utan vi kan starta i 4 grupper eller 8 grupper. Det är lugnt så bara samlar vi eftersom. Och sen när vi alla är samlade på kanal 1 så kommer vi gå en runda till Gällivare, Kiruna. Troligtvis inte Nikkaluokta. Det är en damm där. Men vi ska ha förbi Kebnekaise, Sarek och sen tillbaka till Jokkmokk. Så bara vänstersvänger för att göra det lite enkelt. Och då samlar vi i grupp efter start i lämplig formation, flank höger eller vänster, beroende på hur er formation ska ansluta till storformationen.
Som sagt, kanal 1 gäller utanför flygplatsområdet. Alla svänger åt vänster. Och vi samlar på brytpunkt 1. Gruppchefen leder gruppen flygning fram till storformationen. Därefter leds den av blå 1, alltså jag. Jag offrar mig till den. I formationen har vi då en höjdreferens med att bakre vingen ska vara helt horisontell. Så ni ser liksom inte framkant någonting, utan ni ser bara bakkanten som ett streck i himlen. Då har ni en bra höjdreferens, så blir vi lite stafflade neråt allt eftersom det går bakåt. Vinkelreferens blir ungefär liksom 30 grader, 30-40 grader. Och det får vi genom vingens främre radarvarnare mot cockpiten. Den kanske inte syns så bra på den här bilden nu för den är så liten. Jag förstår upp den lite temporärt. Och sen att radarvarnaren är mot cockpit. Då ligger ni i rätt vinkel. Sen avståndsmässigt får ni bedöma. Jag vill att ni ska ha längdreferens på flygplanet till vänster om er. Så om ni inte kan hålla till flygplanet framför er, titta till vänster så ni får en rak linje i formationen i alla fall. Så alla ligger samma djup i formationen. Men ungefär en flygplanslängd. Och vid avslut av storformationen kommer jag beordra varje grupp att backa allt eftersom. Och jag tänker att vi gör det efter vi passerar över Jokkmokk igen. Så säger liksom grupp gul 1, backa, bryt. Och sen efter ett tag, röd 2, backa, bryt. Och så vidare. Och vi landar på bana Helge igen. Och riktning är väl bana 14, eller 13, eller vad den heter. Nej, 14 måste det vara. Ja, det står bana 13, men yes. Och här har vi då formationen, och det är den högra formationen som gäller. Så lämpligt då är att grupp 1 samlas i flank vänster. Grupp 2. Ja, det är bara en rota då. Rota 2. Valfritt, men flank vänster. Röd 1. Flank vänster. Och sen en rota i flank höger. Gul 1. Flank höger. Sen har vi nummer 18 här, gul 5, som får flyga efter dem tillsammans med Pakistan kanske. Slut. Frågor? Kan du ta höjdre stafflingen, bara något lågt va? Alltså lite lågt alltså, så att bakvingen är helt horisontell så ni bara ser den som ett streck. Ja. Det var det jag inte riktigt förstod, men tack så mycket. Jag har en fråga. Föregående bild där vi visar formationen. Du är lite tyst så. Ja, föregående bild där vi visar formationen. Ja. Röd 5, Victor 21, vilket flygplan är det? Röd 5 är nummer 12. Och så har jag höger flank, då har jag en med mig på 13 då, eller? Ja. Förlåt, jag har en fråga. Kan du kolla anmälningslistan igen? Det verkar som det är olika plan i de olika listorna. Jag är lite förvirrad. Jag har positionen här till vänster, så positionen i formationen. Och sen har vi då position 1 till 7 är blå 1 till 7. Position 8 till 13 är röd 1 till 6. Position 14 till 18 är gul 1 till 5. Okej. Okay. Markkanen och jag till exempel har olika flygplan i de båda listorna där. Är det med flit där eller hur? Så Markkanen har position 12, röd 5. Vad sa jag nu? 12. Så han är där, 12. Ja, okej. Okay. Han är röd 5. Så 8, 9, 10, 11, 12, 13. Så
För det är det här positionerna inom formationen. Okej, den andra listan är alltså den lilla Viggen. Ja. Okej, då är jag med. Det var om vi liksom blev 17 stycken. Jag var tvungen att positionera ut folk där de ska vara enligt deras egna tilltänkta svårighetsgrad som jag såg för att göra lättare. Och så kanske jag blir klar. Någon som är osäker på vad de ska vara? Vi startar rotervis då. Ja, rotervis eller gruppvis. Har vi formationen i knäblock? Nej. Fråga på den där. Avståndet ett flygplan. Om du pekar på bilden mellan 8 och 12 är det ett flygplan kan jag tänka mig. Mellan 9 och 13 är det inte. Ja, det här är inte skala enligt. Nej, men hur tänker du? Bara berätta hur du tänkte med avstånden. Om du visar på bilden. Jag hade en annan bild som jag la upp förut. Okej. Okay. Ungefär så här om du ser. Nej, det blev svart bara. Jaha, ja, men jag ser. Så det här är ungefär en flygplanslängd. Ja, så. Inte mer än så här. Nej. Nej, okej. Okay. Ja. Yes. Då delar vi upp oss och samlas i grupper. Och så ses vi på servern. Och det är inget tidskritiskt, men det är bara blå ett börjar, sen efter blå grupp kommer röd och sist gul följt av svart. Jag har fortfarande lite strul med servern dock. Okay. Jag behöver inte stressa ihjäl det. Okay. Jag lyckas inte få in uppdraget på servern just nu av någon anledning. Så jag... Vad sa du, Packa? Ja, vad sa du? Behöver vi ta hjälp? Ja, jag har skrivit till mig också, se om han är vaken. Men... Mm. Jag vet inte varför den inte är kopplad som den brukar vara. En fråga där. Ja. Som blå till exempel. Ska alla vara på Discorden på blå 1, inte på blå 1 och 5? Hur har du tänkt? Nej, ta det i varje grupp. Den som som vanligt. Ser ni det Nikkaluokta när vi kommer in där över den här sjön, tapparna, i Raujaure? Så ta kort mot Lapporten om ni kan. Du har ju, kommer att flyga förbi Lapporten. Jag har hört att den inte är riktigt korrekt. Va? Det är DCS har någon mesh constriction så att de gör så gott de kan. Men det är DCS som inte släpper på. De har inte verktygslådan till. Men det är påtalat. En kommentar. Jo. Yep. Jag pratade med den som hade jobbat i Bode. Jag visade han kartan. Och han kände igen fjäll och sånt där. Det är inte 100%, men jo, han kände igen fjällen. Och även där jag bor så känner jag igen fjäll och natur och så. Så att, men det blir väl bättre. Ja då, de jobbar på det. Men ska vi gå i grupperna då? Kan vänta och se att vi... Man kan vänta på servern. Är det stor formationen som blir nu? Vi är tillräckligt många för den. Ja, det är inte den största som går, men... Nej, men det är den som har tre blåa i rak formering där. I briefingen. Ja, det är den som visas i briefingen. Ja, just det. Jag vet inte, jag såg en annan bild också. Jag vet inte var den kom ifrån. Jag gjorde ett exempel först med de röda i täten. Ah, ja. Men det var bara ett exempel med om vi blev 24 stycken. Sen bestämde jag för att offra mig och då tänkte jag ta blå 1, Victor 42. Ett litet tips till er nu som tycker det här är, jag vet inte om det är fusk, men jag har faktiskt dragit ner axlarna lite. När man ska köra formering så behöver man inte ha en hysterisk joystick. Just det, kanske. Jag har inte fullt utslag på mina.
När vi flyger rakt fram så tänker jag så gott det går sätta igång höjdhållningen. Och då kan ni också göra det. Så behöver ni bara liksom bry er om gas och liksom vinkel. Och inte höjden också. Så ja, underlättar ni för er själva. Vill du att jag svart startar sist, Kane, eller? Ja. Mm. Så du kan ju filma medan de andra håller på, kanske. Ja, du kan filma göra så att du taxar först och ställer det på en framom eller någonting. Och sen kan du filma de andra. Mm. Ah, nu förlåt. Per, jag fattar inte först. Du har alltså krympt ner vissa grupper för att det ska bli rätt. Ja, ja. Så blå är 7 stycken, röd är 6 stycken och gul är 5 stycken. Ja, just det. Det är inte fulla divisioner utan alla divisioner är med. Ja. Ska vi hänga på någonting förutom extra tanken? Nej. Det kommer bli en ganska lång flygning så vi behöver spara bränsle lite. Servern uppe. Yes, då delar vi upp oss. Är det laddat med rätt bränsle på alla kärl? Nej, ni får kolla och att ni har extra tank att fylla upp om det behövs. Ja, 125% tank. Fullt.
4 och blå 1 från 5 och är färdiga. Röd 5 till minus på. Röd 5 från röd 1, jag jobbar detsamma. Sintor 32, taxa till framman, Helge 14. Rearming complete. Och gruppen röd 1 anmäla. 2. 3. 4. Blå 1 från blå 5. Gruppen röd 5 anmäla. 6. Röd 2 förbindelseprov. Ja, röd 2 från röd 1. Det hoppar det samma. Gruppen blå 5 då taxar ut och väntar på blå 1. Blå 1 från röd 1, röd grupp redo. Blå 5, ni har en bil som bakom er som vill förbi. Okej, gul grupp, vi tar motorstart och röd och blå, ni får vänta på oss tills vi är klar. En gul grupp, inte motorn igång redan.
Ja, blå 1 från blå 5 då. Vi väntar på er att ni ska taxa. Ja, blå 1 uppfattat. Nu är vi alla på servern i alla fall. Ja, okej. Och är någon gudförband som inte är mot är inte klara? Viktor division anmäl redo. Gruppcheferna bara. Blå 5 är redo. Röd 1 redo. Röd 1 vill vänta på Bengt och Lasse. Alva block där, röd 5 redo. Gruppen blå 1 börjar taxa till bana Helge. Ja, gul 1 har blivit påkörd av en jeep som kör omkring som en vansinne här på taxibanan. Det är inte bra. Är ni skadade? Ja, jag får se hur det går när jag kommer upp i luften. Gruppen framför nu här, det kommer en bil som kör på taxibana. Hoppas inte han kör på er, utan han kör på mig i alla fall. Blå 1, det kommer en bil. Ja, blå 1 hängde just vid er. Och 17 och 21. Ni ska vara före oss, va? Nej, jag tror inte det, utan ni ska nog passera förbi oss. Vi är röd grupp 5 och 1. Ja, vi är gul grupp, så vi ska vara längst bak i grupp i hela storformationen. Ja, jag bara skojar hela sen. Vi kör nu. Röd 5, vi taxar.
request rearming. Copy. Pass på, nu kommer en bil till blå 6 och startat om jag blev lodade fel. Victor 15 var det, Victor 72. Vilket gäng tillhör du? Ja, det är Victor 32 du ser. Jag ska ändra fjärnnummer snart. Kör vidare du. Jag startar sist. Blå 5 från blå 2, kan ni ta och taxa höger och ställa upp på framom istället för på banan? Absolut. Och röd 1 och 5, sammalunda, taxa höger vid banbörjan och ställa upp på framom. Röd 1 fick en bil i ryggen så han startar upp, taxa ut efter gul nu. Blå 4, 46, uppgången.
har två framom så att ni som står åt tvekan kan fortsätta fram till nästa. Nu har Gugrupp kommit fram till banan. Ska vi göra något speciellt eller ska vi bara vänta att alla åker iväg? Ja, det är bra om ni släpper fram Bertil 6. Är bakom er. Ja, rödhet kommer också bakom snart. Rödhet och röd 5-grupperna fortsätter och ställer upp och framom. Kan också fortsätta och ställa upp och framåt. Och ni svänger höger vid banbörjan. Och på framåt kan ni taxa fram till den främre gula linjen. Kan gulgruppen bara taxa fram lite? Vi behöver Bertil 6 framme. Okej. Okay. Men Spektrum får stanna där så att Bertil 6 kommer förbi. Ja, Victor 1, det är 12 där så jag kommer förbi. 78, taxar du fram också. Håll där, 81, håll. Lite till 78 fram. Ja, blå 1 från blå 5 då. Vi är en som fastnar i gräset här så han måste starta om och taxa ut.
Är redo. Blå 1 från 5, då har vi samtliga. Ja, blå 1 uppfattat. Jag har en beväring som kommer springande med en bränsletank. Gruppen blå 1, full gas. Gruppen blå 5 ställer upp manna 14. Och den röda ställer upp alla 14. Var röd ett full gas. Zon 2 om 3, 2, 1, släpp. Gruppen blå 5, vi tar kanal 1, skifta. Och gruppen blå 1, skifta, kanal 1, skifta. Blå 1 från blå 5 då, vi är på kanal 1.
gruppen blå 1 anmäler. 2. 3. 4. Blå 1 från 5, blir speedcheck. 052. Mellan. 2. 3. 4. Röd 5 anmälan. 6. Gul 1 anmälan. 2. 3. Svart 1 på frekvens. Svart 1 till blå 1. Blå 1. Då har samtliga startat jobbmark. Det är uppfattat. Blå 1 ligger med 0,53 på 560 meters höjd vänster sväng. Passerar just nu över röd 1. Ja, röda var kontakt. Blå 1 är fart på oss. 0,53. Då är gruppen blå 5 på plats. Blå 1. Till samtliga från svart 1. Höjd 900 något ovanför gruppen.
från röd 1, då är vi på plats bakom dig. Då är det uppe. Repetera högre. Vi tar ett till samlingsvarv innan vi går ut på rak kurs mot bild. Rada till Hakus. Då har vi ett flygplan som brinner. Vem är det som har fallit ifrån? Ja, det är röd 6. Ja, det är uppfattat. 50.
högtalaren är körad. Vill jag ska kliva in där? Vill du eller? Ja, du kan kliva in. Ja, eller om nummer 2 och 3 går fram och breddar så vinner vi den första bilen. Utan det jag menar att om dina två som är kvar går upp och lägger sig höger vänster på dig. Det kan vi göra. Blå 2, 3 hotet eller flank på mig. 3, 2. Och blå 5, 6, 7 tar en rad bakom. Jajamän. Sa ni att nummer 1 var enklast att flyga? Nja, tvärtom. Eller? Ja, Victor 77, finalbana 13.
1 från 5 då. Har du gaspådrag samma hela tiden? Blå 1 från 5. Blå 1. Har du samma gaspådrag hela tiden? Mach 0,55. Ja, försök att hålla samma gaspådrag bara, annars blir det jojo. Yes, försök. Framåt. Han också den Victor 24. Alla spaningshunds kan ju koppla bort koppis, så det är mycket lättare att lägga för att bygga förband. Kul 1 från svartet. Kom igen. Kan du dela lite med oss? Ta ett kort på dig. Jag tar en mona nu, går det bra? Tack. Från svart 1. Gul 5 från svart 1.
22 km till Kiruna. Försök tajta till det lite. Blå 2 från blå 5, jag ligger på din vänster nu, flytta fram mig. Ja, det låter bra det. Och 4 ligger på min huvud. Sväng vänster efter passage av Kiruna. Låt på påbörja sakta stigning. Victor 55, jag tror du kan krypa upp lite grann i er formation. Victor 55, kan du gå fram och ansluta som höger nummer 3? Och röd 1, om ni går fram då och lägger det av bakom blå 2 och fyller på bakåt. Ettan, du har tagit ut stället.
tajtar vi till formationen. Gul 5 från svart 1. Gul 5 från svart 1. Gul 5. Du är gul 4 va? Kan du repetera? Du är gul 4 va? Finns det plats för blå 3 någonstans i fram på formationen? Ja, kom in och kliv in här i mitten där. Och så vi går tvåa på ettan. Lite i tredje rad. Svänger vi vänster mot B6. Gul 1 från svart 1. Blå 3 i blåsen. Gul 1 från svart 1. Kom igen. Kan du se till att, har du kontakt med Spektor? Ja. Kan du se till att han får komma fram lite? Är det blå 3 som vill komma fram någonstans och lägga sig någonstans nere till avsivet? Ja, anslut underifrån och till vänster i positionen så tar du vänster flank på ettan. Så har vi öppnat upp för dig. Vilka siffror har du på din fena? 52 i vänster. Vill du ha mig på vänster framför dig då eller?
Nej, vänster på ettan. Vänster på ettan. Ja, bra. Tack. På blå 5 från röd 1, då är det du som är mitten bak och ser nu, va? Jajamän, jag flyttar mig till mitten här. Ja, Victor 44 och 46, om ni tajtar till lite där så det är lättare att ligga lite. Strax B6 påbörjar vänster sväng.
Vem är det som skär in i formeringen? Det är blå 1. Ja, tacksamt för att du varnar. Men då går du in där så fyller vi bak. Ska du gå fram ett eller? Tar du tillbaka attackvinden som ett va? Nej, avvakt. Absolut inte, det verkar vara lite desync. Ja, från blå 1. Vi har avstånd 40 till basen och när vi har passerat basen kommer jag beordra gruppvis upp avlösning. Vi kommer börja med gult division som då minskar farten och svänger vänster och går in och landar. Därefter säger jag till när röd 5 ska backa och svänga vänster. Därefter röd 1 backa vänster. Och sist då blå 5 backa vänster och sen kommer vi i blå 1 sist och landar.
Blå 5, uppfattat. Alla skifta kanal Adam, skifta. Och gul division, minska farten, sväng vänster. Röd 5, minska farten, sväng vänster. Röd 1, minska farten, sväng vänster. Farten, sväng vänster. Blå 1, sväng vänster. Agur 1 till 0, hotell.
Jokkmokk röd 5 final med 6 i parken. Jokkmokk, Viktor 11, final landningsland. Jokkmokk, Viktor 15, final landningsland. Jokkmokk, då har vi svart 1 som går det långa trafikvarvet på vägen över plats. Rotar röd 5 har lämnat banan. Viktor 52, rote, landar. Dana hopp. Roten Viktor 52 landar. Svart 1 på vägen över plats. Hur mycket? 14. Viktor 43, landningsklar, final. Viktor 18, lämna banan. Viktor 32 på medvinden för LG 14. Roten Viktor 52 lämna. Har jag Viktor 32 landat klar på medvinden för 14, svänger bas. Viktor 32 svänger final, LG 14.
Victor 32 final, Helge 14. Ja, Victor 32, lämna bara.
1.